Wow! Är det här bra? Ja. Wow! Du har fått in flest av alla. Verkligen? Ja, oh ja. Vad glad jag blev. Jag har fått in två namn. Två namn? Ja. Men det ger ett godis så det är också något. Precis, precis. Jag har delat ut en handbok i alla fall. Ja! Jag har delat ut två. Nice. The rich countries to take responsibility and mitigate emissions, and also to give more aid to poorer countries so that they can adapt. Hallå Uppsala! Jag heter Mikael Grenholm. Jag har sökt polistillstånd för att stå här med en högtalare. Så ni får bear with me for 5 minutes. Jag kommer från en organisation som heter Diakonia. En kristen organisation som kämpar för mänskliga rättigheter, för att hjälpa de fattiga ute i världen. Vi jobbar i 40 länder ungefär med hundratals partnerorganisationer som gör olika insatser för jämlikhet, rättvisa och fred och andra bra saker. Och vi har inte gymnast på Celsius torget denna lördag med middag för att tala om klimaträttvisa. Det är nämligen så att klimatet förändras. Och det har orsakat framförallt av rika länder, redan framförallt de fattiga länder som drabbas. Och det innebär att klimatförändringar inte bara är en miljöfråga, utan det är en rättvisefråga. Det är väldigt orättvist att de fattiga länderna får betala sådana fruktansvärda konsekvenser på grund av saker som rika länder har ställt till. Så därför har vi en kampanj som heter Act Now for Climate Justice. Den är global. Det är massvis på olika kyrkor och organisationer runt om i världen som samlar in namnunderskrifter som vi sen ska lämna till politiker i december 2015. Och vi vill jättegärna att ni signar på. Ja, om ni har tid och lust. På sina papper ska ni skriva på ett namn. Då står ni med oss i kampen för klimaträttvisa. För att de fattiga länderna ska få hjälp och resurser att ställa om till en mer hållbar livsstil. 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100! 100, 100, 200, 300, 400!